När Jesus eller hans apostlar predikade evangeliet, det första de sa, det var inte Gud är kärlek, eller Gud har ett underbart plan för ditt liv, eller inte ens att kommer du till Gud så kommer han förlåta dig alla dina synder. Det första de sa var: omvänd er. Nu, vad innebär omvändelse? Omvändelse innebär att ens hjärta vänder till Gud och ifrån synden. Det innebär att ens falska gudar som tidigare styrde ens liv ersätts med den sanna guden. Det innebär en förändring av vad man älskar och hatar. Att man börjar hata synden man tidigare älskade och börjar älska guden man tidigare hatade. Det innebär att man ersätter avgudadyrkan med sann tillbedjan. Omvändelse innebär att man dör till att leva för synd och påbörja ett liv där man lever för Gud. Omvändelse är inte att man slutar med vissa specifika synder, utan att man slutar vara någon som vill njuta av synd och blir någon som istället njuter av Guds närvaro och vilja. Omvändelsen innebär slutet av det själviska livet och början av det nya livet för Gud. En sann kristen är en person som har omvänt sig och ständigt växer i omvändelse, för att Gud ständigt arbetar i den personens liv.